Hej alla farmare. Tiden blir kort för mig här på gården. Jag är helt säker på att jag har satt avtryck i var och en av er. Stella, kom ihåg att allt inte är svart eller vitt och försök vara ödmjuk inför andra människor. Den jag har valt till storbonde är en arbetsmyra som vet hur en farm ska tas om hand. Hen har stått vid min sida då jag har behövt det. Och nu kommer du i ordning på farmen. Gustav, du är nu storbonde.